Nu ska vi spela gissa djur. Gissa djuret. Vem leker vilt i vår rabatt? Det är min son, en busig katt. Vem har flyttat in i vårat hus? Kan det vara en grå liten mus? Vem i stallet äter mest? Det är jag nog en matglad häst. Vem står helt vilsen på vår bro? Är det kanske grannens ko? Vem står själv och kurar i ett hörn? Visst är det en ledsen liten björn. Nu ska vi sjunga en sång. Vad heter den? Vi är vänner. Vi är vänner. Vi är vänner, du och jag. Kompisar, det ska man vara. Slåss, det gör vi inte här. Trösta den som ledsen är. Vi är vänner, du och jag. Kompisar, det ska man vara.